När jag och Daniel är med varann, då är vi som dumdummare. Hur funkar du häromdagen? Gjorde du det? Vad du tycker? Han är faktiskt dummare och jag är dum. Allt har ju förstörts. Fan! Du håller på att tappa grejer på mig. Du skadar mig alltid, så du måste ju bli den dummaste. Ja, jag är väl den dummare. Ja, men det är från tillfälle till, alltså från tillfälle till tillfälle. Ibland kan ju du göra en riktigt dum grej, ibland kan jag göra en riktigt dum grej. Sen har ju jag råkat skada dig extremt mycket den senaste. Brukar inte. Vad är det ens för något? Bra kräm, så du blir ren och fin innan. Men vad är det? Men snälla. Kan du stå så här så jag kan ta? Det är en speciell man. Men han har så fina egenskaper. Att han i stort sett kan göra vad som helst, för det är förlåtande. Är det någon fetisch du har? Nej. Men varför vill du smörja in mig för? Så, vänd dig om. Finns ingen som ställer upp mer. Finns ingen som är så jävla omtänksam. Men snälla, nu räcker det, nu räcker det. Underbart, perfekt på alla sätt. Nu räcker det. Men så är det en liten svart del som är helt rutten och mörken. Oj, oj, oj! Jag kör den här. Hej, Daniel. Nej. Skit inte ut mina jävla ögon med den där nu! Vad gör du? Damja! Nej! Damja! Ditt jävla rövhål här på! Nej, men kör då! Vi har på det här länge. Får jag det? Ja, tack. Nej. Alltså vi har verkligen så här piff och puff syskon liksom relation mellan varandra och ibland slutar det bra, ibland slutar det mindre bra. Men vi båda är ju liksom den som är med i leken får leken tåla. Åk och ställ tillbaka den där nu. Men sluta på riktigt. Åk. Jag vet Daniel, åk iväg någon annanstans nu. Men det går ju inte att göra någonting med honom. Han ska ju bara vara skitjobbig. Det är ju helt uppenbart. Titta på honom. Okej, jag går och parkerar. Vänta med bollarna. Men snälla, vadå vänta med bollen? Jag får ta bollen om jag vill. Alltså, jag vill en till dina böller, eller? Nej, sluta. En till dig, Lina. Men hon, nej, jag kommer inte kunna köra vagnen. Vilken färg vill du ha? Ja, men det spelar ingen roll. Jag vill ha grön. Får du Lina? Nej, absolut. Jag kommer inte vänta. Vänta. Vadå vänta? Ge mig bara en boll, jävel. Du får rosa först. Thank you. Så. Det där är lila. Kan jag få en boll? Det här är rosa. Det där är lila. Kan jag få en boll bara? Vänta. Nej, du får lila. Jag kommer inte spela då. Varför? Jag kan ta den lila bollen. Ge mig boll, jäveln. Sluta dumma den nu. Vi spelar inte med honom. Jag har börjat inse vad problemet är att alkohol åt helvete är. Det är du. Vi spelar själva. Jag kommer inte spela då. Snälla. Det blir bara kaos. Det blir bara kaos när vi spelar med dig. Varför vill du ta lila? Ingenting är seriöst. Ta bara lila. Nej. Ta den. Men, kan jag få en annan färg? Nej. Men ta den du och så byter vi boll. Så byter vi boll. Men han ger ju mig inte bollen. Ta bollen. Snälla, ta bollen bara. Ta bollen. Så, släpp. Jag skiter i det. Okay, jag gav den. Jag gav den. Hallå. Jag gav hela bollen. Kom nu. Nej, jag tänker inte spela med dig. Kom jag menar allvar. Jag har en grön. Han kommer komma tillbaks. Nej, jag menar allvar. Jag tänker inte spela med dig alltså. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.